folk, välkomna till en video. Jävligt kul att ha oss, ni mår fett bra. Välkommen till en ny video. Jag befinner mig i Jönköping utanför Elmia. Äntligen är det dags igen, alltså. Det är DreamHack Summer 2018. Och det känns så bra, alltså. Fan vad jag är taggad på det här. Vi har Alpsig idag, tjena. Tjena, jag har inte varit här på ett år typ, så att, men nu är det här. Nu är jag här. Med Daniel bakom kameran. Tjena. I alla fall, det är dags till DreamHack. Och vi kom redan hit igår, men väldigt sent igår kväll. Men idag är det dagen. Idag är det lördag, idag är det 16 juni. Och idag kör vi DreamHack. Kommer det bli nice eller? Det kommer bli ruggigt nice. Tjena. Det kommer bli riktigt nice. Okej, okay, inget tillbaks alltså. Det är jävligt mycket subs var i år. Så jag hoppas att det kommer fram mycket folk, jag tror det. Det kommer nog bli riktigt kul. Så vi ska gå in på DreamHack, ha det nice. Jag ska streama där. Jag ska stå i Terabucks monter, köra armbrytning, armhävningar, roddtävling och allt möjligt från deras monter. Vi ska livestreama det också. Det kommer bli så jävla nice. Det här DreamHacket kommer bli lätt det bästa. Vi är på väg till DreamHack nu, vi ska hämta ut våra band. Så kan vi gå in. DreamHack öppnade för typ så här, exakt en timme sen. Öppnar 8. Ja, jag tror att jag släpper in alla 8. Alla så här hardcore gamers. Det kanske gör. Men skitsamma, nu är vi till DreamHack, så häng med. Woo! Hallå, varför stannar du? Vi springer till DreamHack. Här gjorde jag en 360, där, förra sommaren, utan tisha. Klippet kom här. Gjorde en repris på det fast med tisha på mig nu. Hej! Jag gör lite armbrytning eller? Den här jäveln på armbrytning, han är sjuk. Han är sjuk. Han dödade min bise på Twitch julfest 2017, alltså. Wow, den fick stryk. I alla fall, vi befinner oss utanför DreamHack här. Vi ska gå in, hämta våra band och se om det är mycket folk här. De öppnade för någon timme sen. Alltid så här, samma feeling. Nu är det dags. Det känns som att det är alltid DreamHack, helt ärligt. Det är många kings här, det ser man ju direkt liksom. Man får ju en blick liksom. Twitch-launchen där uppe. Nu kan man gå och käka gott om man har Twitch-band. Twitch-partner, tjena, det är jag. Tjena, vi är inne på DreamHack just nu. Vi befinner oss i Terabucks monter. Där vi kommer softa väldigt många timmar under festivalen, liksom. Nej, under helgen, så vi står här och montern är... Tjena. Montern är exakt samma ställe i år som förra året, men det ser lite annorlunda ut, så här ser det ut. Vi kör en room tour. De har en vattenbar liksom. Tjena. Vadå? Det tror jag inte på. Det tror jag verkligen inte på. Jag ser din bicka. Det är min hoodie, det är min merch. Det är ju Sampe, jag trodde det var det är ja, men nu ska jag utmana någon i rodd här. Vi vet inte riktigt vem jag ska utmana. Vill någon här utmana mig i roddtävling? Ja! Han var snabb. All right, nu blir det rodd. Och efter de här så ska jag köra mot den här grabben. Han säger att han tog med armbrytning förra DreamHack, men jag har svårt att tro det. För han har så jävla stor bicep. Alltså, kolla på den. Den är helt sjuk. Så, vi ser det igår. Men jag kanske har en chans. Vem vet? Nu är det dags för rodden här. Och jag måste ha keps på mig, så mitt hår flyger lite. Då måste jag ha mitt mode här. Det här är tävlingsmodet. Det är tre pluppar. Väldigt viktigt för er som vet det. På med kepsen rakt fram, håret bak här. Bam, så inget så här flyger runt. Ska vi inte låta han jobba lite? Ska inte den här... Nej, hörru. Det ska vara på högsta, men. Ja, kompis. Nej, jag är nöjd här alltså. Du är nöjd där. Vad är reglerna? 200 meter under 50 sekunder. Okej, 200 meter under 50. Och så startar vi på 3. 1, 2, 3. Kom igen! Det kan vara så att den här åker glida upp. Nej. Tjena och välkomna till armbrytning med Samuel V2 on DreamHack. Det är dags igen. Och ni vet vad som gäller. Det är 3 här. Och det betyder att det är game mode on helt enkelt. Kepsen är bak och fram den här gången. Håret rätt bak. Och vi möter the one and only. Vad heter du? Simon. Vi får se hur det går. Jag tror han har bra size på armsen. Klara. Färdiga, kör! Kom igen nu! Men Simon! Drick lite! Tre!
Men det är bra, det är bra. Det är en höger, det är en höger som hjälper mig egentligen. Okej, man kan tydligen göra sitt egna vatten typ. Jag vet inte vad de snackar om. Vi står här och vi ska köra. Vad kan man göra här? Här får du gott vatten i en god förpackning. Okej. Okay. Ja. Jag har hört att man kan blanda i lite allt möjligt i och få man lite... Man kan få smak också. Man kan det? Ja, det kan man få. Har ni någon så här speciell grej man gör? Ja, man kan få välja sin egen smak. Ja, får vi se det. Man får välja sin egen smak. Det vill vi göra. Det vill vi jättegärna göra. Let's go. Jag ska tropical. Shake it, and here you are. Är det min? Tropical one. Tropical? Yes, thank enjoy you. It. Ja, luktar det tropicala? Det gör fan det. Den här jäveln gjorde en diss track på mig. Ja, och han har fortfarande inte svarat. Så jävla sämst. Kasta han. Ni som, va? Det var den bästa diss tracken på svensk YouTube. Den var faktiskt bra. Den har fan mycket views såg jag. Men ja, jag svarar kanske någon gång. Vi har konungar! All right, så nu ska vi dra ut här då. Vi är på Summer Stockholm. Nu drar vi ut. Nej, vi är på DreamHack. Summer Stockholm. Nu går vi ut här. Och känner du burgarlukten? Det luktar burgare. Det luktar fyra ostar. Det luktar fem ostar. Schyssta köttbitar. Det är inga dåliga grejer alltså. Här har vi då scenen. Här blir det galet. Här är invigningen. Det är klockan 12 i år. Vilket är väldigt sent och den här marken är väldigt, jag glider ner i den typ. Så här ser det ut utomhus, väldigt nice för det är sommar. För då blir det så här utomhus och grejer, det gillar vi, det är like. Det är tumme upp, det är en tumme upp. Att det är utomhus att man kan så här chilla här. Ja, jo verkligen, det är så va. Det är helt sjukt, det är nästan som man kagger på den här. Nästan så du tar det i tischan. Oh my god! Oh my god! Fast jag träffade han igår. Ja, vi träffades igår. Double vlogging. Nej, men det är kings överallt. Det är det som är så kul med den här festivalen. Det är, eller festivalen, vad fan är det? Event? Nej, vad fan är det? Jag vet inte, vad kallar man det? Ja, men jag tänkte så här, festival. Jag tänkte, vad är det här då? Event. Lån. Event, lån, all right. Så nu är vi inne i D-hallen här och de har gjort om det, ser redan nu. Ja, det ser likadant ut egentligen, men ändå inte. Här spelar folk. Ingen aning vad det är vi spelar, om jag ska vara helt ärlig. Vet du vad det är vi spelar? Battle Pro League. Ja, du läste ju där, din galning. Okej, Samuel, vad händer? Det var en jävligt lång kö till alla matställen. Så jag gick fram till en grabb där, stod längst fram och bara: brus, kan du köpa två burgare? Alltså en till mig, jag swishar dig. Och han löste det. Så shoutout till dig, en gud är du, en gud. Jag åt den här DreamHack Winter, minns du det? Jag minns. Jag står här med en riktig gud, minns ni koppen jag snackat om? Där det är en bicep på. Den här grabben gav mig den på DreamHack. Det är över 2 år sedan. Det är exakt 2 år sedan. Och han har skrivit att jag skulle få en ny kopp under det. Det här är en riktig gud, Malte. Dock så, ja, den är ju fan inte den riktiga, för de skickade inte den. De var fan dåliga, men jag fick customisen lite bättre. Hey! Fyfan! Zubaya! Fyfan! Vilken Zubaya alltså. Där! Man vill ju kasta och skrika Zubaya, men ändå inte. En Zubaya-kopp. Det här är fina grejer. Vi ska dricka mycket kaffe här. Ja. Skål! Klara, färdiga. Jävlar vilket djur! Nu måste vi ha kepsen på nummer 3 här. Bam, 3 pluppar. Kepsen framåt över nu va? Dampe kommer vinna. Okej, vänta. Hur gammal är du? 31 idag. Idag? För idag? Grattis! Yay! Grattis. Hur länge har du tränat liksom? Ganska frekvent de senaste 3 åren. Men också för mig, för hur många år du har tränat varje år? Ungefär. Jaha. Nej. Det... Men vad är det du kör för typ av träning liksom? Just nu gym. Mest för att rehabilitera de här, för jag överansträngar dem hela tiden. All right. Så det är det jag kanske förlorar på. Okej. Okay. Jag är inte bra på det alltså, men vi kör. Så, vänta. Så är det va? Ja. Klara, satan. Färdiga, kör! Kom igen Samuel! Svara, viking! Svara, viking!
Det är bara hjälp! Sadel, kom igen då! Ta det, Sadel, ta det! Ta det, ta det, ta det! Ta det. Jävlar vad kriga! Kom igen! Snacka inte, kör! Snacka inte, kör! Tryck, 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 tryck! Kom igen, tryck! Tryck, tryck! Tryck, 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 tryck! Jag ber dig tryck, tryck, tryck! Satan, vilken sjuka grabbar. Tjena, tjena. Jag har den, jag har det. Du har den. Jag har det. Jag vet inte vad som händer där bak ens. Ey. Ja. Ey. Ja. Going ape like nigga, nigga, move out the way. Please don't be a hero, bling, blah. Tjena, skateboard, please. Skur, skur, ey, ey, ey. Citrus. Citrus. Var är Niklas? Cardio 0630. Tjena. Tjena allihopa. Nu är vi på rummet och jag vet inte riktigt, jag har inte filmat så mycket, men Anton mår skit. Men vad ska vi göra nu? Vi ska gymma. Bada, gymma. De har bad och gym på hotell Nordic gym. Alltså Nordic Wellness, skitnice gym. Vi har snackat med en brud som jobbar där idag. Hon var fett trevlig och hon bara, ni kan filma och så vidare. Schysst som fan, shout out till dig om du kollar. Jag vet, hon sa att hon kollade på min 15k ja, video. Så du kanske kollar också. Men skitsamma, vi ska fatta gymma. Anton skulle ha fått med, men han softar där. Subaya! Subaya! Ja. Jag tror att jag kör lite bicko bara lite snabbt så här. Jag har fansen om en och en halv timme ungefär. En timme och 40 minuter kanske. Så vi ska gymma typ 40 minuter och chilla lite. Bam bam bam. Kommer hit, byta om. Och sen drar vi till fansen som är 18.00. Klockan är typ 4 någonting nu. Så det är typ det som gäller. Det är det som är planen. Så vi syns nere på gymmet. Tjena. Jävlar, kolla hunken. Stor. Jävlar. Stor. Jävlar. Stor. Ja, lite va. Bra vicka. Ja, lite va. YouTube kände. Är jag? Det är jag. Vet du vem är? Ja. Vad heter han? Vilken kung. Han har koll. Det är kul. Vi är lika gamla. Okay, nej. Jo. Hur gammal är du? 98. Oj, nej, jag är 00 då. Du är 00 då? Oh, jävlar, det är men ändå 98. 98, oh, jävlar killar. Vad säger jag? Alltså, jämför det här med min. Är det så skillnad? Nej. Armhävning. Armbrytning. Nej, för fan. Skoj in eller? Armbrytning. Skoj in eller? Vad har du i bänk eller något? 160 bänk. Jag går och lägger mig. Jävlar vad blekt det ser ut. Men vad fan. Tänk att han är lika gammal som min brorsa. Och ni vet hur han ser ut. Theo. Du hade kunnat se ut så här. Du hade kunnat se ut så där. Du vill ju vara med på YouTube. Ska jag vara med på YouTube? Det vet jag inte. Jo. Nej. Ja, men okay. Så vi provtränar här en vecka. Så vi stannar några extra dagar. All right, Nordic Wellness. Nu kör vi. Tjena. Vi har gäst här. Vad heter du? Lukas Johansson. Det var Lukas. Jajamän. Fan, har inte vi typ insett igen? Jo, men jag tror det. Du har vi. Ja. Jag känner fan igen han. Han är så... Alltså, tänk att den här grabben 98. Nej. Jo, han är det. Ja. Det är sjukt. Sjukt. Ja. Nej, men lite bickor. Fokus på bickorna känner jag liksom. Så man orkar köra liksom armbrytning resten av helgen. Det kan vara viktigt liksom. Hold on when you need a friend. I'll never let you go again. Reach out when your mind's uneasy. Cause I'll understand. Hold on when you need a friend. I'll stay here to the end. Get up, don't hang your head, we'll take it.
spots. All this time, all it needed was a little spark. Back, somebody stole it and put it in your head. Give me my heart back, somebody stole it and put it in your head. Give me my heart back, somebody stole it and put it in your head. All right, vi är klart nu. Riktigt discopass. Jag kan inte räkna som en riktig workout. Vi behöver tydligen kortet för att komma ut också. Väldigt lalligt pass. Det var bara mest för vi ville typ testa igen pass, se hur det var egentligen. De som jobbar där är gud där. Ja, de som jobbar på, alltså helt ärligt nu, big up till er som är så trevliga, som jobbar i... Shoutout Rebecca. Shoutout Rebecca. Ja. Nej men alltså helt ärligt, en stor shoutout till alla som är trevliga som jobbar på gym. Alltså, ska vara ärlig, alla gym i Stockholm, de flesta, folk är så... Hallå, jag jobbar på gym, jag är trevlig. Ja, men alla som jobbar på gym, de flesta, inte alla, men många... är så otrevliga på gym i Stockholm. Det är så tråkigt. Man får en dålig bara känsla när man går in på gymmet liksom. Det här, det är viktigt. Det är viktigt. Man tänker lite extra på sånt. Jag i alla fall. Nu ska jag till rummet. Kolla Anton mår. Anton har legat i sängen och mår lite dåligt. Så vi ska se hur han mår här. Sen är det fansen om 40 minuter. Så yes. Och den grabben som vi gymmar med nu, han skulle skjutsa oss i Dreamhack. Han bor här precis och hade bil och allting, så skitbra. Zubaya! Tjena. All right, nu är det dags för fanzone, den är om typ så här en kvart. Och grabben vi gymmade med, han ska skjutsa oss till Elmia, för vi bor i stan. Han måste antingen ta taxi eller åka buss. Så vi står och väntar på han här någonstans nu, jag vet inte riktigt. 13 minuter kvar, Zubaya. 13 minuter? 13 minuter. Om 13 minuter ska vi vara där. Wow, är det kungen här? Nej. Det var inte alls här. Det... Vi ska fram. Jag får bara sitta fram. Här har vi han. Ja, då är det snabbt på att köra då. Ja då. Vi har en liten deadline. Vi har en deadline 10 min. Det är vi. Nej. Ja, men då så. Super. Sommel. Nej, för fan, det behövs inte. Syns på Dreamhack. Tjena. Nu är vi utanför, eller nu är vi Dreamhack här. Anton och Gojen. Jag mår dunder, kadunder, spallunder. Och det är dags för fanzone om 5 minuter tror jag. Så vi tog oss hit väldigt snabbt faktiskt. Så en big shoutout till Lukas, kungen, alltså kungen. I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent, and you deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about. Ooh, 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 make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you and him. I don't care about what has been. I only care about you. Hur går fansonen? Det går bra, det går bra. Vi har stått här i en timme nu. Så det är lite Kings kvar här faktiskt. Är det någon efter dig? Det är ingen efter mig. Ja men då kör vi. Då kör vidare. Vi kör vidare. Vi gör det för fansen liksom. Ja, eller hur? Tja, vad heter du? Kalle. Välkommen till Talang. Vilka boys, vilka boys. Jävlar. Oj. Ja, det var mina vägkola fika. Sen. Här, rejäla jävlar. Det är rejäla. Vänta, kolla de här forearmsen. De är fan. Så det ska vara. Jag ska signa ett par Yeezys här. De är äkta allting, vi hade lite checkat dem. Så jag ska signa dem här. Just det, ja. Nu kör vi. Du skriver så fult. Nej, och så då vi vet vad de... Så det sitter där. Ja, det är så jävla nice. Alltså. Det är jättebra. Vad kostar den här? 4? Jag får panik över Samens jävla signatur. Den är så lång. Vad är det här? Vad står det? Han har råkat gå in i en... Han har råkat gå in i en buske eller något, så det blir svårt. Hur det... Ja. Fan, jag har varit inte nöjd med det. Du har inte hittat på Blocket eller någonstans.
Jag har stått i fönstret nu i 1 timme och 35 minuter. Så det tog tid, men det var jävligt kul. Så tack så jättemycket att alla kom fram. Jävligt nice. Så jag har inte ens sagt att jag ska stå här. Ingenting. Jag sa det typ så här 2 timmar innan på Insta Story bara att jag ska vara. Så jag är big up till det som här. Jävligt kul. Skål på er. Ses snart. På DreamHack så finns det en Twitch-launch. Man måste vara Twitch-partner för att kunna gå in där. Så man får inte ta med sina poler, ingenting. Så jag tänkte dra in dit nu. Tjena! Tjena! Hon kastar en korv in här, jag vet inte vad ni håller på med. Men så kan man också göra. Nu ska vi gå in här. Vad de har att erbjuda inne, så... Ja, lite så ofta. Kolla vem jag hittar. Kolla vem jag hittar. Hej, Sampi. Tjena! Mår du bra, Samuel? Jag mår bra. Du då? Jag har panik. Du har det? Jag ska ha min första fanmeet ever. Jag såg det, jag visste inte om det, jag bara jävlar. Det är konstigt. Det är det? Alltså, du vet hur liten jag var förra svintern här. Mm. Och nu är typ, nu har allting bara skjutit iväg. Det är så? Det är weird, Samuel. Nej. Jo, det ser så glad ut. Det är jätteweird. Det är då? Jag har typ panik. King Kong. Get. Welcome update, this is DreamHack 2018 summer. Vad tycks? Det är nice. Vi ser det här. God morgon, säger jag. Jag tog en liten tupp. Eller vi två tog en tupp, Daniel. Mm. Det var Alpstig och den har varit vaken typ. Men jag vet inte, alltså, ja, så är det. Jag har typ käkat lunch, jag fick två mackor, du vet, vi touchade förut. Vi ska lösa det nu. Ja, men nu ska vi lösa lite mer mat. Klockan är 3 nu, det är andra dagen på DreamHack och det regnar som fan ute just nu. Det är inte och scenen är utomhus och allting, och jag vet inte riktigt hur det blir med allting när det är så liksom. Men, tjena! Så här, det kommer inte vara nice att stå där ute och lyssna på musiken och så här. Nej, alltså det är riktigt spörregn, det är inte bara lite dugg, alltså, det är bara öser ner verkligen. Tjena! Hej! Tjena! Är det bra här? Ja, jag får filma det också. Ja, jag filmar också här. Nej! Oh jävlar, oh yeah! Edvard Blom! Vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting? Han har fake ISIS, exposed! Vad tycker släng vi? Dem, släng dem! Släng det ser dem. Ut som strumpor. Nu ska vi inte mobba dem. All right, så det som händer just nu är att vi är Tetra Pak Monty igen. Och jag ska sitta runt på den här cykeln inne på DreamHack, och Daniel ska sitta här i och dela ut vatten till alla vi liksom ser vill ha vatten inne på DreamHack, så det kommer bli skitkul. Daniel har säkerhetsbälte här, man skulle behöva liksom. Nu ska vi dela ut lite vatten på DreamHack, häng med! Vatten boys! Tack! Kom igen då, spring med här då! Nu är det så att rekordet här som ni ser på roden är 30 sekunder. Jag behöver på 29 för att klara det här. Och vi ska slå. Jag har typ 40 någonting innan nu, så det blir svårt. Daniel här ska jag möta. Jag kommer ta dig, Daniel. Nej, jag kommer ta dig. Jag kommer kaos med dig. Alltså, jag var typ ens i nätten, ändå ramlade jag av. Skulle du vunnit egentligen om jag inte... Ja, det skulle jag. Känns som jag brände typ 3000 kalorier. Är det GG? GG. Han vann med en sekund, jag måste ha på sådär. Det är galet här, det är svettigt. Vad sa att jag skulle göra med kaos. Bara surprisar han hela tiden. Hur länge har ni fixat här? Idag! Vakna upp, vad vi drar. Alltså, nu kör vi runda nummer 2 här. Vi har lite mer vatten när vi ska dela ut. Så nu kör vi igång. En dubbel upp. Så, runda 2. Hej, 2, 4, 9 personer. Vi bara tar vatten här. Gå till Malin ska vi se här. Och få sträckta armarna.
Bling bling. Tjena. Vi har 15 sekunder på att ändra inställningar. Sen kommer jag att sparka igång den här matchen. Oavsett om vi är redo. Här kommer det vatten till dig med, va? Tjena grabbar. Ta lite vatten för fan. Ja, det var då allt vatten slut. Så tack till alla som tog lite vatten och var törstiga på Dreamhack. Alltid kul att hjälpa till lite. Så att folk fryser sin hydration, vätska man behöver. Det är väldigt viktigt. Drick vatten, mina vänner, så mår ni bra. Hej! All right, så Theo och Julle har då hotell på RC. Nu springer det Kings där borta. Jag vet fan vad de ska. Det var Theodor och Julian som åkte hit. De har två hotellrum när de är två pers. Det känns lite konstigt, så vi ska gå och kolla nu hur de bor. Okej, välkommen till... eran crib. Kolla, nyckelpigan är med. Fan vad ni softar. Okej, Julle, du måste säga en sak till alla dina fans du har fått om osten. Jag får såna här videos på Instagram hela tiden. Vilken var det? Nej, vad sa han? Han bara, det är ju såhär smältostgrabben typ. Nej. Jo, det är ju helt sjukt. Det börjar gå viral. Det börjar bli stort där. Mm. Fan, jag klarar inte av pressen. Om man köper en hamburgare och doppar en ost, vad ska man göra då? Ska man filma det och skicka till Julle på Instagram eller till mig? Så kanske ni kan komma med en video någon gång, vem vet? Ingen vet. Ingen vet. Ja. Inte vi heller. Alright, så nu ska jag streama i Twitch. Streaming här, jag kommer streama i 4 timmar ungefär. Jag tror det blir något sånt där. Jag ska börja om typ 5 minuter tror jag. Så, utanför Dreamhack ungefär nu. Twitch nu, streaming. Nu kör vi, let's go! Nu ska vi streama i streaming här igen. Han är redo, han är redo, han är redo. Lägg dig ner. Fan vilken schysst alltså setup ändå, tycker du inte det? Jo, alltså de har fett schysst setup, så det är jävligt schysst av dem. Så det här vi sitter och ska streama nu i 4 timmar. Kolla Fortnite till CSGO och tjena! Sevelicious sitter där. Hello. Det här är Dream Team. Här har vi Sampe och här har vi Abbe. Ni ska köra duo. Ja, ni jävlar vi vinner. Om batteriet dör så ses vi efter efter vi har gått offline igen. Nu har batterier igen, för det blinkar. Yes, så vi kanske ses men inte mycket alls, så ha det bra. Hej! Hej, yo! Dag 3 på Dreamhack, det är sista dagen vi rullar in. Och hur mår allihopa? Hur mår du? Jag mår helt okej. Jag mår okej. Jag är trött. Jag har mått bättre. Du har mått bättre. All right. Själv mår jag. Hur mår jag? Ska vara helt ärlig, jag började typ bli sjuk igen. Jag var sjuk i typ så här 1,5 vecka. Jag blev frisk, jag gymmar. Och sen kommer så här Malmö, det är Dreamhack och... Jag känner lite så här, mina halsbandar. Alltså jag känner mig inte sjuk egentligen, det är bara typ min röst och det jag sovit lite ont i halsbandet, men inte så här någon, du vet, grov hosta eller snuvan och sånt där. Jag vet inte. Sen är jag allergisk på det också, så det är svårt att säga liksom, jag vet inte om det är blandat liksom. Skitsamma, det är sista dagen på Dreamhack. Vi ska gå runt, lalla runt lite, kolla vad som går att göra för kul här. Folk börjar redan signa ut och dra hem här. Varför drar du hem nu? Trött som fan. Riktig gamer, trött som fan du. Ja, det har man hört några gånger. Tio. Nu är det så här att vi skulle behöva käka lite frukost. Och min röst är helt, ja, ni vet. Men jag tänkte så här, i Twitch-launchen här så fanns det lite goda mackor och grejer, man kunde bli på lite grejer. Så jag vet inte, jag ska kolla ifall de här boysen kan följa med in. Ni kommer inte få komma och följa med in. Jag tror inte ni kan komma in. Men vi testar, ibland kan det gå tror jag. Men vi kollar och ser om det går helt enkelt. Min polare står där och jobbar typ. Och jag sitter uppe i Twitch-launchen här. Och jag är typ helt ensam. Jag tror den enda som är 18 år här. Det är alla är typ 20, 25, 30 typ. Helt sjukt. King Kong. På Dreamhack så borstar man inte tänderna så jättemycket. Så det jag skulle behöva nu, det är att man vill lukta så här lite fräscht i munnen. Jag skulle behöva ha tuggummi. Men jag har ingen tuggummi. Så vi frågar några kings här. Har du tuggummi? Nej. Har du tuggummi? Kanske... Har du tuggummi? Har du tuggummi? Nej. Har du tuggummi? Du har det.
Nej, jag har inte tagit. Okej. Okay. Har du tuggummi? Nej. Har du tuggummi? Har du tuggummi? Nej. Har du? Det var inte det jag frågat. Alltså tuggummi är ju liksom själva tandborstningen. Har ni tuggummi att bjuda på? Nej. Har ni tuggummi att bjuda på? Jag skulle bara borsta tänderna. Okej. Okay. Har ni tuggummi? Nej. Jag har min plats. Du har det? Nej. Har du tuggummi? Sorry. Fan, jag måste borsta tänderna. Vad säger du? Ni har det. Vart sitter du? Då går vi dit. Vilken hjälte han är. Wow, nu kan jag äntligen borsta mina tänder. Man blir glad i själen. En shoutout till, vad heter du? Melvin. Melvin, det heter jag i mellannamn. Vilken jävla gud du gör. Ja, det gör jag. Men nu drar vi hämta lite tandborstning då. Vid Melvins plats. Så vi syns när vi är framme. Hej. Vi kör en dubbelmacka, är det lugnt? Ja, det är lugnt. Ah, tjena, nu sitter vi i något rum här och bara softar. Vi är ganska trötta, så vi bara, det är perfekt. Så vi gick upp här. Tjena. Softar galet. Ett rum här, det är sån pressgrej här typ, så vi tog det rummet och bara softar, bara vidare lite. Det är en hel dag kvar på DreamHack. Det är konsert och grejer idag, så vi tänkte liksom, bara, men fan vi kör liksom idag. Idag blir det nice. Så måste vila upp sig lite. Som sagt, det blir lite sömn under DreamHack helgen, och det är sånt, det är bara, det får man räkna med. Den som sover mycket under DreamHack, den har inte upplevt själva känslan. Nu ringer det här. Theodor. Ja, brorsan, han kommer snart. Så nu ska jag typ softa lite, så hörs vi när det händer roliga grejer. Tjena. All right, nu sitter du softat där inne i kanske, jag vet, en halvtimme typ. Två nästan. Två timmar, det nästan. Ja, det var soft. Var det inte många som är så här eller? Nej. Ja, det är folk som går ut med selfie-stick här inne, väldigt mycket. Så vi tänkte kolla vad Kingsen gör här. Tjena, det har jag träffat. Hej, ja. Vad, är det live på Twitch? Ja. Det är det ju fan. Kan vi få en shoutout? Shoutout till That's Anton på, vad är det? Tjena, på Instagram. Ja. Jag tror du gjorde en video med min pojkvän. Med din pojkvän? Nej, är det din pojkvän? Fan vad coolt. Jag såg video. Ja? Det var en vän, va? Det var en vän. Jag vann. Nej, det var... Jag såg ju video. Jag vann några runder. Ja, det jag kände bara att jag ville göra det. All right, nu står jag här med min broder Adrian. Hur är det? Nej, vad heter han? Ah, Simon. Simon. Då går vi in och kollar vad DreamHack har erbjuda. Det är sista dagen, känner jag, så här. Folk kan ha dragit hem. Vissa kanske är kvar. Vi hoppas att många är kvar. Vi går och kollar. Vi ska hjälpa Mr. Simon här till sin framtida fru, va? Eller? Är något den? Ja, exakt. Vi rör oss in i C-hallen här. Får vi se. C-hallen är en gaminghall. Där sitter folk och gibbar. Mycket svettiga boys här. Som jag ungefär. Så nu blir det mörkt här. Skruvar vi på belysning här lite lätt, va? All right. Vi är inne här. Simon, häng med mig. All right. Vi är på väg ut från DreamHack. Alltså till scenen. Och vi har en Mac-dulle med oss. Och nu är det dags. Jag ser härifrån att de har en hoppborg. Ser du rakt fram? Ska vi gå dit och ha lite kul? Du, ska hoppa lite, känns som. Ja. Vi ska hoppa lite. Vi ska hoppa lite. Då går vi ut och hoppar lite. Och kanske hittar kärleken till Simon. Vad tycker du om Anton? Sampe. Vänta, hur gammal är du? 99. 99. Då har jag en perfekt kille för det här. Du har en snap? Nej, men han har pratat med mig. Lägg till han på snap. Vad gör det? Vad gör det? Som han gick och nej. Varför inte? Varför inte? All right. All right. Nu är det så att Julian och Daniel bakom kameran ska köra en hoppborg där. Och jag känner så här att förloraren ska lägga sig där och bli runtskjutsad lite överallt. Vi kollar ifall ligger några godis här i eller? Julle är på, allt, Daniel är på allt. Vi kör, vi får se hur det går. Så nu ska Julian och Mr. Dora, a.k.a. Daniel, köra här. Nu kör Sten Sax på som färg, antar jag. Eller? Ja, ide. Vad kör ni grabbar? Grabbar, vad är det ni kör? Vad heter det? Gladiator, och det är bäst av tre här då. Och förloraren ska åka runt i en tunna med massa pizzor och bananer i. Ska vi se hur det här går då? Jag vet inte, jag tror jag håller på Dulle. Det är bäst av fem, det är bäst av fem här. Ja, jag vann! Julle vann. Daniel kom ner först där då. Så vi har 1-0 till Julian då. Där är vi live igen med runda två här då. Och Oj. Och det ser ostabilt för båda. Vet du vad som händer? Och Julian är nere först. Och det är ett lika. Det är spännande. Och det är bäst av fem. Så det är väl då någonting. Runda tre. Julle får ett slag rätt in i nillet. Julle är nere igen. Det är 2-1 till Gohari då. Båda suger ju. Båda suger, va? Ja. Det är så. Ja, de suger. Skulle du ta dem? Ja.
med ögonbindel också. Jaha. Julle försöker kriga sig upp här. Ska vi se om det kan bli någonting där. Det är runda 4 vi rullar in på. Vinner Daniel det här, då har då Daniel vunnit allting. Då kör vi igång! Julle. Och Daniel är nere. Hur känns det? Känns riktigt bra faktiskt. Solen skiner, men det är 2 lika. Vi rullar in på den avgörande rundan då. Det är 2 lika och... Den som vinner det här, den vinner då allting. Och förloraren får göra en förjävlig grej. Och Daniel tar av sig tishan och tror att det ska hjälpa. Daniel står ju då barfota och Julen har strumpor på sig. Så det skulle, jag tycker det är lite fuskigt att vara barfota. Nu är det av med strumporna, det är på riktigt här nu. Det är på riktigt nu. All right. Jag räknar ner. Jag vet att ni liksom blir lite aggressiva mot varandra först. Och ni liksom är arga mot varandra. Vänta lite, alltså säg grejer till varandra. Jag kommer ner här. Nu rullar de upp här då. Det är sista rundan här. Jag vet inte riktigt vad jag ska tro. Vem som vinner eller vem som förlorar. Men någonting kommer det bli. Och då har vi då Daniel hoppar upp lite ninja där. Och vi rullar in. 3, 2, 1. Go! Jävla Julle får slag i huvudet. Och Daniel nere och vi har en vinst. I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. No, I'm not innocent. You deserve a better man. Let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about.